ska vi försöka göra ett hemma hos en reportage här. Herregud. Plats i korgen. Okej. Okay. Jaha. Nu ska jag faktiskt visa vårt hem här lite grann. Ja. Vi kan börja med hallen. Hallen. Här kommer man in i hallen. Och kliver rakt in i kontoret här faktiskt. Här i handskvacket har jag kontoret. Det funkar jättebra. Oftast när det inte hoppar för mycket. Så går vi vidare till teknik. IT-rummet här. Jättemånga bra avmätare. Här uppe. Vad måste det med köksingången här då? Alltså. Här uppe sitter lite klockor så vi vet vad klockan är. I Ervalla bland annat. Och den här CB-radion man kan prata i och dryga sig med andra chaufförer. Här sitter han som en kung. Han som bestämmer. Ja, precis. Det är inte hon när var. Det är därför jag är så nära ett köksutgång. Det här är en av de bästa investeringar vi har gjort faktiskt. En papperskorg. Den använder vi jätteofta. Så här har vi en liten jättebra tavla man kan skriva grejer på. Om man behöver komma ihåg saker som inte får plats på handen. I ett skåp har vi våra plånböcker och pass. Här är ett annat skåp. Kryddor, vitlök, sånt. Ja, man måste slå igen. Ja, man måste precis. Nu ska jag tända taket här också. Här har vi då salongen. Det är öppen planlösning. Kombinerat kök, vardagsrum och sovrum faktiskt. Det är rätt smidigt. Om ni tänker i golvet, golvytan här, så får det precis plats den här ludde mattan ifrån IKEA. Det är liksom, that's it. Den får plats precis lagom. Sen här till vänster har vi köksavdelningen. Kaffebryggare. Vattenkokare, diskgrejer, den här är vattensprutan, det är rent vatten i den och det här är vatten och diskmedel. Så får man försöka diska när man, ja inte när man kör, helst ska man inte göra någonting annat, men ja ja. Här är mikron, lite knivar och grejer och ovanför här så har vi skrivare som vi använder rätt mycket och min varselväst. Så här hänger ett av våra senaste fynd, en ryggsäck. Och den har vi lite nötter och frukt och lite gott och blandat i. Här är ett tv-stativ. Just nu har vi en lampa på den och en fläkt. Så kommer vi vidare djupare in i kontoret här, i sängänden. Och sängen är faktiskt, ja vad är den, ytan här är 2,20 lång tror jag, så att man får faktiskt plats med lite prylar längst ner och det skärmar och sånt som vi har där. Och själva sängen, soffan, är ju faktiskt superskön. Den är 1,20 bred. Så det funkar helt perfekt. Vi köpte en jätteskön memory foam madrass, som alltså bäddmadrass på IKEA, som är så här tjock. Så vi sover faktiskt superbra. Och så kollar vi på andra sidan, i ja, köket kan man säga. Här är kylskåpet, det är större på utsidan än vad det är på insidan. Men den har blått lyse. Blått lyse, precis. Och ett litet frysfack har vi här också, har man kylklampar i. Och just nu har vi vatten, ja nu spårar ur här. Så, klick. Vatten och bacon och ost och sånt brukar vi ha i kylskåpet. Här har vi en garderob. En spegel som aldrig är still. Här är en spegel.
spegel som man aldrig ser något i för den är för högt upp. Ja, det är ju som är normal längd, ser jag ju. Normal längd? Ja. Ah, okej. Här har vi lite böcker och spel och smink och min rosa hårfön ligger här inne. Och myser. Och lite jackor har vi här. Sen har vi det bästa av allt vi har köpt faktiskt. Jag måste visa det. Kolla. En karaoke-mikrofon. Woho! Som man kopplar in i här framme någonstans. Gud vad den är bra. Så sitter man och sjunger och är extra trevlig. Eller hur? Ja, ja. Det är jättekul. Det var den bästa investeringen. Karaoke-mikrofonen, sen kommer soptunnan på andra plats. Ja. Ja, vad kommer sen? Du. Okej. Okay. Ja, tack. I alla fall. Så den här lådan under kylskåpet. Har vi lite muggar och ägg faktiskt just nu. Och lådan är på andra sidan. Det blir lite oordning här, men det här är också en favorit. Och servettlådan. Oumbärlig. Och under har vi lite städgrejer. Och just nu ligger det lite muggar. Där är en liten dammsugare. Jättedålig. Och nu ska vi se. Ovanpå sängen så är det ju då en överslaf. Där vi har alla våra kläder och skor och ja, lite annat. Förvaring. Resväska. Resväska, precis. Här borta står resväskorna. Bara den ena är tom. Så den kan man ha med sig om man tar in på hotell någon gång ibland. Fylla med lite bra att ha saker. Sen har vi klänningar och skjortor längst bort. Skor, underkläder. En extra kylväska. De här två snygga ryggsäckarna där uppe. Det är våra duschväskor. Batman. Och leopard. Ditåt. Där har jag lite... Det där är hårspraysväskan. Lite extra hårspray. Ja, just det. Batman. Och Superwoman. Där är smutsklädespåsen. Och där är stora resväskan som mest har massa jackor och grejer. Så där är lite... Ja, just det. Stökigt i hörnan här med lite hushållspapper och sånt. Högst upp är det också lite förvaring. Där står en plastkasse med vår gryta. Den kommer nog på tredje plats faktiskt. Ja. Topp tre. Så ser det ut. Det kanske är... Ja, det är typ en kvadrat golvyta här. Sen är det stolarna här fram. Den här stora sängen och där uppe. Så att... Det går ju att stå två här på en gång. Det är rätt mysigt. Så ska jag också visa det här bordet. Som faktiskt är rätt så stort. Så man drar lite där så här. Så oj. Där kom det någon som inte har torkat här. Det är kaffe. För det morse. Men så vinklar man ut det här bordet. Och så kan man snurra på den här passagerarstolen. Så kan man sitta här som nästan som två normala människor. Så att det är väldigt, väldigt bra. Vi är jättenöjda med den här lastbilen. Och gud, jag måste fixa håret. Jag har en viktig sak till att visa. Ja. Tutan. Ja. Så kan jag dra i den nu för nu är han glad. Inte lika. Vadå? Men... Ja. Jag älskar den. Mm. Ja. Jag älskar dig. Ja, ja. Okay. Tutan kom på andra plats. Okej, jag ska kolla på den här filmen innan vi lägger ut den. Det är ett som är säkert. Jaha, det var en liten, ett litet hemma hos reportage i vår lilla hytt. En Kenworth T680. Alltså, den här var 2016 års modell. Med en sån sleeper.
blir det stökigt tillbaka igen. Ja, vi trivs hur bra som helst i alla fall. Så om ni vill hälsa på oss, ja det vill ni, men då kan ni inte bo hemma hos oss tyvärr, utan ni får ta in på något hotell så får vi mötas där helt enkelt. För det får bara plats vi här. Så är det. Men vi trivs jättebra. Så ser det ut hemma hos oss. Puss och kram. Hejdå. Hejdå.